Skälet till att jag började sko, det är att jag hade en häst som hade problem med fötterna. Och jag hade svårt att få någon av skoren som jag ville att den skulle bli skod. Och så sökte jag mig så småningom till utbildningen. Och det var svårt att komma in på utbildningen eftersom jag var tjej. För den var ju egentligen till för killar. Men med mycket övertalning och lång praktik så kom jag så småningom in. Och det är ungefär 30 år sedan. Ibland kan det vara tungt, speciellt på vintern. Det är kallt, det är dragigt, det är jätteslitigt för kroppen. Men man behöver också då se till att man gör någonting mera än bara stora skor. Och det är att man till exempel rider, tränar på något sätt. Simmar, gör någonting helt annorlunda. För att kunna bli hovslagare så tror jag att man ska dels tycka väldigt mycket om hästar. Man ska ha mycket, mycket hästvana. Sen så måste man ha en bra kropp, en bra fysik. Man måste också ha en förmåga att planera, ta ansvar gentemot kunden, komma i tid, kunna sköta papper, kunna göra allting som är runt omkring en företagare. För man är ändå oftast, de allra flesta är egna företagare. I det här yrket kan man ju, står man ju inte bara och skor. Det finns många olika sätt att jobba på. Man kan föreläsa som jag gör en del. Man kan jobba internationellt. Många har rest runt i världen med sitt yrke och jobbat. Det finns också många fortsättningsutbildningsvägar. Det bästa med yrket är att få jobba med någonting som man tycker är jätteroligt. Och för min del är det då hästar. Som jag tycker att det är faktiskt det roligaste som finns.